kör. Då är vi iväg till dagens sista lopp. Logisk ledningen ett Håg Kings and Queens följt av två mormors Axelina. Som har långt, långt fram till ledaren 80 meter däremellan. Följer det gör tre Bendir följt av fyra Ysol som avslutar. Utsträckt fält när vi närmar oss första svängen med ett HG Kings and Queens. Håller i ett ledning, gör det före två mormors Axelina. Där bakom tre Bendir luckan ner till fyra Ysol. Så ser det ut när ledaren kommer in i den första svängen. Ett HG Kings and Queens är på väg till 500 meters markeringen. Lucka stor sådan till två mormors Axelina där bakom tre Bendir. Sedan avslutar fyra Ysol så nu kommer även den in i första svängen. Ett HG Kings and Queens på väg till halvvarvspasseringen. Luckan fortsatt stor ner till två mormors Axelina. Följer det gör tre Bendir där bakom även fyra Ysol. Oförändrat när vi är på väg till halvvarvet. Ett HG Kings and Queens fortsatt i ledningen. Kommer nu in för halvvarvspasseringen. Luckan fortsatt stor ner till två mormors Axelina. Längre bak tre Bendir, fyra Ysol har hämtat in metrar längst bak i fältet. Har dock en bra bit fram till ledaren som kommer upp till halvvarvspasseringen. Vi klockar 500 meter, gör det till en cirka tid som ligger på 3.02. 3.02 tillsammans med ett HG Kings and Queens som snart har varvet kvar till mål. Det är två mormors Axelina som tar upp jakten. Diskvalificerad nummer 3, Bendir, Vanessa Needle. Längst bak i fältet då, fyra Ysol som avslutar. Det är nummer 1, HG Kings and Queens som har varvet kvar till mål. Luckan finns i två mormors Axelina. Längst bak där jagar fyra Ysol. Mycket luft mellan dessa tre ekipagen. Ledaren har dock stor ledning. Det handlar om 60 meter. Ett HG Kings and Queens. Klar ledning med 900 meter kvar till mål. Det är två mormors Axelina som tar upp jakten. Varvet till mål nu för fyra Ysol. Som fortsatt avslutar. Emilia Roloff är den som leder hela. Snart 800 meter kvar till mål för ett HG Kings and Queens. Håller fortsatt 60 meter. Ser lite rykt till två mormors Axelina. 900 kvar nu för fyra Ysol. Fortsatt klar ledning för ett HG Kings and Queens. Jagas närmast av två mormors Axelina som är med där bakom som tvåa. Provar att hämta in metrar när vi är på väg till 1000 meters passeringen. Fyra Ysol avslutar, har nu 800 meter kvar till mål. Och då är de på väg upp för 1000 meter med ett HG Kings and Queens. 1000 meters passeringen klockas, vi gör det där till tiden 3.01,8. Lucka fortsatt ner till två mormors Axelina som fortsatt har en bit fram till ledaren. Men hämtar in meter för meter, har nu cirka 40 meter fram. Följer det bakom, det gör fyra Ysol som avslutar som tredje. Vi närmar oss slutsvängen, det är ett HG Kings and Queens. Som har hand om ledningen där bakom med fortsatt två mormors Axelina som provar att ta upp jakten. Ledaren nu med halvvarvet kvar på väg in i slutsvängen. Ett HG Kings and Queens, klar ledning för två mormors Axelina. Jättelucka ner till tredje platsen, där finns fyra Ysol. Ett HG Kings and Queens med jättelucka, vi kommer in i slutsvängen. Två mormors Axelina provar att hämta in meter efter meter, har dock en bra bit fram. Jätteluckan fortsatt till fyra Ysol som nu har halvvarvet kvar. I mitten av slutsvängen ett HG Kings and Queens. Närmar sig sakta men säkert gör man där bakom två mormors Axelina. Har dock en bra bit fram till ledaren. Ett HG Kings and Queens som fortsatt leder, närmar sig upploppsrakan. Två mormors Axelina tar upp jakten. Frestar att få närkontakt med ledaren när vi har upploppsrakan kvar. Det är ett HG Kings and Queens som leder för det två mormors Axelina. I mitten av slutsvängen nu även fyra Ysol när ledarparet nu går in för upplopp. Ett HG Kings and Queens närmar sig steg för steg bakom det två mormors Axelina. Handlar nu om 20-30 meter. Det är nummer 1, HG Kings and Queens som leder för två mormors Axelina. Som testar att ta in de här metrarna men det är fortsatt en bra bit fram. Ett HG Kings and Queens ut och i andra spåret två mormors Axelina. Som provar att hämta in sista metrarna dock en bit fram till ett HG Kings and Queens. Som är på väg mot seger, Emilia Roloff är på väg att avsluta kvällsdagen. Hon gör det tillsammans med treåriga 1, HG Kings and Queens.